damer och herrar, Johan Palm, Sandklev, om du backar lite. Får jag lov? Kom här. Nej, ursäkta mig, vad heter du? Anna-Lisa. Vad tycker du om Johan? Ja, mina damer och herrar, Johan Palm! SP12 är ett munvårdande medel som ger långvarigt skydd vid dålig andedräkt. SP12 ger säker andedräkt i 12 timmar. Det är bevisat. Finns på apotek och hos tandvården.